Titta på en film om det här med att göra om rösterna i en studio. En lång sån. I'm so sad, why are times so bad, sjunger jag. Ja, men det låter inte. Som orgen ligger fel under. Den ligger inte bad, då är det fel. Men sjunger det? bad, då är det inte fel. Ja, okay. Del två sångpålägg, tagning ett är det. Då kommer vi här. Why am I sad? Del två sångpålägg, tagning två, va? Ja, det är det. Ja, det är det. Why am I... Tagning tre. Why am... Four. Tre. Take three, ja. Why... Del två, tagning fyra då. Why am I sad? Why... Tagning fem. Sångpålägg. Why am I sad? Why are times so bad? I'm here, she is there. She doesn't seem to care. Vi ska fasförskjuta det. Och då, det går till så att vi spelar in din röst på den bandspelaren och den bandspelaren. Två bandspelare. Mm. Och sen så höjer vi hastigheten på den här bandspelaren här borta, va? Med den här apparaten. Då får vi en förskjutning hela tiden, va? Och liksom efter slutorden du sjunger, my place eller vad det är för något. Mm. Just då kan man höja den lite grann eller sänka den. Kan du lyssna på det låten? Ja. Två. Och nu ska vi över till popbandstävlingen. Det drar ihop sig, det börjar bli spännande.